Då är vi framme vid ärende 29 och det är svar på medborgarförslag från Hanna Schulman med flera EU-emigranter, samma vård som papperslösa. Och förslag till beslut är att avslå medborgarförslaget. Och jag lämnar ordet fritt och först ut som har begärt ordet är Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod Emil. Tack ordförande, fullmäktigeledamöter. Först vill jag passa på att tacka Hanna Schulman och de andra som har skrivit det här medborgarförslaget. För det är en väldigt principiellt viktig, bra fråga som är viktig att diskutera. Och som det är ett verkligt konkret problem för att ta ställning till. Frågan gäller alltså huruvida de EU-migranter som vistas i Sverige på olika sätt och deras möjlighet att få hälso- och sjukvård i Sverige. Den är oklar och det råder en viss förvirring både liksom i det formella Sverige, om man säger hur de olika landstingen och regionerna väljer att hantera den här frågan. Det råder också lite oklarhet i hur man ska tolka lagstiftning och så vidare. Och jag tror att det råder en väldigt, väldigt stor förvirring ute i verksamheterna bland personalen hur man ska bemöta och hantera den här situationen när man står inför det faktum att de här personerna söker hälso- och sjukvård. På det sättet så är den här frågan väldigt, väldigt lik den situation som gällde för papperslösa. Alltså det som vi kallar för papperslösa eller personer som vistas i Sverige utan tillstånd. När vi började driva den frågan som vi var inne på förut. Då var också lagstiftningen mycket oklar. Vad var det som gällde egentligen? Landstingen valde att då tolka lagstiftningen väldigt olika och det blev olika sätt att hantera frågan på. Vissa landsting gick före och sa att självklart lagstiftningen ska inte få sätta hinder i vägen för att vi ska erbjuda den vård som faktiskt är rimligt att erbjuda. Det här är utsatta människor som lever under svåra förhållanden, som har problem med sin hälsa. Vi ska inte vara de som sätter oss till spjärns och tolkar lagstiftningen så snävt som möjligt för att neka vård. Det tyckte vi från Vänsterpartiet och även andra partier att det var rimligt att landstinget i Östergötland också då skulle gå före och se hur kan vi, trots att lagstiftningen är otydlig och oklar, hur kan vi gå före? Hur kan vi faktiskt vara ett landsting som står upp för att den som är här, som bor här, som vistas här och är sjuk ska ha rätt till sjukvård på ett likvärdigt sätt? Så därför så är det för oss självklart att när den här frågan från så kallade EU-migranterna dyker upp att säga ja till det. För att det är så att den här gruppen som huvudsak till väldigt, väldigt stor del består av romer som i sina hemländer diskrimineras kraftigt. Som där inte har, man kanske på pappret har, en formell tillgång till välfärd, en formell tillgång till hälso- och sjukvård. Men de får det inte. För att deras system och deras samhällen är så djupt diskriminerande att de tvingas ut och söka efter försörjning på våra gator med muggar i händerna. Jag tycker att det vi borde lära oss av hela debatten och hela diskussionen kring hur vi hanterade frågan om vård för papperslösa, att vi skulle lära oss av det. Se på den här frågan. Det handlar om ett relativt fåtal personer som är mycket obenägna att söka vård och som riskerar att få kraftigt försämrad hälsa om inte vi ställer upp. Om inte vi visar vår solidaritet och säger att i Sverige så väljer vi hellre att ge vård en gång för mycket än en gång för lite. Att vi står upp för våra medmänniskor och säger att vård är en rättighet. Att vi säger till våran personal som jobbar i vår organisation att ni ska inte behöva bry er om vilka papper man har eller inte. Vilken nationstillhörighet eller vilken etnisk grupp man tillhör. Det ska inte spela någon roll. Man ska ha vård när man behöver vård. Därför yrkar jag bifall till det här medborgarförslaget. Tack. Tack, och då har Tobias Holmberg, Vänsterpartiet, begärt ordet. Varsågod Tobias.
Det är tur att man har en rullstol som går här upp när bordet inte går att sänka ner tillräckligt. Ordförande, ledamöter. Detta är min debut i den här talarstolen. Det känns ganska bra faktiskt att gå upp här för att yrka bifall på ett väldigt bra medborgarförslag som handlar om EU-migranters rätt till vård. Regionens grundläggande uppdrag är att uppfylla den mänskliga rättigheten att få vård när vård behövs för alla som befinner sig i Östergötland. Jag tror det finns många, även inom majoriteten i regionen, som värnar just mänskliga rättigheter och jämlik vård. Jag tycker ni borde tänka till en extra gång idag. Vi kan inte förneka människor vård de behöver bara för att de saknar en blå plastbit i form av ett europeiskt sjukförsäkringskort. Att garantera människor, i det här fallet EU-medborgare, vård är det minsta vi kan göra i ett allt mer omänskligt Europa som gång på gång diskriminerar romer och låter tusentals människor drunkna i Medelhavet. Låt oss här ta vår makt och stå upp för mänskliga rättigheter. Stå upp mot diskriminering och förtryck. Bifall Hanna Schulman med fleras medborgarförslag. Tack för mig. Tack. Och då har Margareta Fransson, Miljöpartiet, begärt ordet. Varsågod Margareta. Tack så mycket. Nej, alltså det är inte en riktigt helt lätt fråga, för precis som vi har skrivit också i svaret så ger lagen idag inte stöd att generellt genomföra en förändring, men att det finns, vad ska jag kalla det för, kryphål, eller ska uttrycka man för, lagen är inte helt entydlig i vad det är som gäller, och vi har ändå valt att avslå medborgarförslaget. Och då är replik begärt utav Emil Broberg. Varsågod. Jag tycker att det är ordförande fullmäktigeledamöter. Jag tycker att det är sorgligt att ni väljer att avslå det här, att säga att det är oklart vad lagstiftningen säger, därför väljer vi att inte ge vård. Jag skulle säga att jag skulle önska att ni sa det är oklart vad lagstiftningen säger, men vi väljer att försöka. Vi väljer att göra vad vi kan för att faktiskt erbjuda vård. Det finns andra landsting som gör det. Landstinget i Uppsala säger så här, ja men det är lite oklart vad lagen säger, men vi uppfattar det för att det finns en lucka i förarbetena som säger att man faktiskt kan göra det här, och så gör de det. Och det är ju tydligt att man väljer att ta den minst, eller ja, väljer att ta en väg och ett alternativ där man säger nej istället för att säga ja. Det finns två alternativ. Antingen så är man försiktig och gör ingenting och ser på hur människor står utan hälso- och sjukvård. Människor som får jävligt illa. Eller så säger man, vi gör vad vi kan. Vi prövar, vi försöker. Vi gör som andra försöker. För mig handlar det om grundläggande, viktiga principer av hur man hanterar synen på andra människor. Och jag tror att det här är en glasklar skillnad mellan oss också nu. Mellan vi som enda oppositionsparti som uppenbarligen står upp för den här rätten och er andra. Vi hade samma diskussion på samma sätt när det gällde andra papperslösa. Nu gäller det EU-migranter, och jag tycker att det är djupt tragiskt att vi inte kan komma fram gemensamt i den här frågan. Och då är genmäle begärt av Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod Margareta. Förra veckan så kom Statskontoret med sin sammanfattning av lagen om vård till personer som vistas i Sverige utan tillstånd. Hur långt har vi kommit idag? Det är en delrapport och det här ska utvärderas om ett år ungefär. Och det här står det ju också att det är svårt med den här lagen när det gäller EU-medborgares rätt till subventionerad vård. Där säger också Statskontoret att det finns skillnader i de olika landstingen.
Man säger också sådär att man vill att regeringen ska ge Socialstyrelsen uppdrag att i samråd med berörda myndigheter ta fram en vägledning hur lagen överhuvudtaget ska tolkas. Där tycker jag att vi står idag. Vi står också idag, jag vill poängtera där också att vi står idag ändå också och har gett vård till papperslösa. Det är en väldigt stor steg framåt. Vi har väldigt mycket jobb kvar att göra i vår landsting. Väldigt mycket jobb kvar att informera våra medarbetare vad det är som gäller. Och då ett avslutande genmäle av Emil Broberg. Varsågod. För mig är det inte ett alternativ att säga låt Statskontoret utreda. För mig är det inte ett alternativ att säga vi måste ha en tydligare lagstiftning. För mig är det inte ett alternativ att gömma mig bakom skrivningar och rapporter om att tidigare beslut inte är ordentligt genomförda. Att vi inte har kommit hela vägen fram när det gäller vård för papperslösa. För mig är det inte ett alternativ att säga nej i den här frågan. Det finns för mig bara ett alternativ. Och det är att säga ja. Och göra och säga att vi prövar det här. Vi driver det här så långt vi kan. För att göra det möjligt att ge människor som vistas här under utsatta förhållanden den vård de har behov av. Allt annat är... jag tycker att det är tragiskt att man inte faktiskt säger vi gör vad vi kan. Vi tar ett steg till. Vi driver den här frågan framåt. Och att man inte gör stopp i det nuvarande systemet. Återigen så verkligen, verkligen bifall till det medborgarförslaget. Och med det så var det tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det två förslag till beslut. Det är bifall till regionstyrelsens förslag, till lika avslag på medborgarförslaget, och det är yrkat av Margareta Fransson, Miljöpartiet. Och det är också avslag på regionstyrelsens förslag till förmån för bifall på medborgarförslaget, yrkat av Emil Broberg, Vänsterpartiet, och Tobias Holmberg, Vänsterpartiet. Är förslagen av mig rätt uppfattade? Och då tänkte jag ställa bifall mot avslag, och jag frågar om regionfullmäktige kan godkänna den propositionsordningen. Och då frågar jag regionfullmäktige om vi beslutar enligt med regionstyrelsens förslag. Ja. Avslås detsamma? Ja. Jag finner att vi har beslutat enligt med regionstyrelsens förslag. Votering är begärd och ska verkställas. Jag har ett papper till. Och då ber jag att alla svarar högt. Och de som röstar för regionstyrelsens förslag svarar ja. De som röstar för avslag på regionstyrelsens förslag röstar nej. Varsågod, Peder. Camilla Jonsson. Ja. Fredrik Sjöstrand. Ja. Hanna Larsson. Ja. Hanna Österman. Niklas Andersson. Margareta Fransson. Nu kom Niklas in. Då ropar vi nummer 5 igen. Niklas Andersson. Margareta Fransson. Ja. Rickard Svensson. Arturi Affleckt. Ja. Stefan Redén. Ja. Emil Broberg. Nej. Julie Tran. Ja. Martin Tholén. Ja. Elisabeth Rignell. Ja. Alma Basik. Ja. Peter Nolinge. Ja. Mikko Månsson. Ja. Torolf Nilsén. Ja. Madeleine Pavlidis. Ja. Patrik Rubindahl. I närvarande. Birgitta Larsson. Ja. Per Larsson. Ja. Maria Almesåker. Ja. Peter Hermansson. Ja. Malin Öst. Nej. Göran Gunnarsson. Bo Lennhammar. Ja. Efat Sayadi. Ja. Cecilia Bergfast. Ja. Linus Emmott. Ja. Bertil Wahlbom. Ja. Birgitta Wern. Ja. Ingvar Voxmo. Ja. Lisa Enqvist. Ja. Björn Bergdahl. Ja. Helene Andersson Molina. Ja. Marie Morell. Kristoffer Bernsköld. Jenny Ivarsson är närvarande. Per Jameson. Ja. Kajsa Karro. Ricardo Olivares. Nej.
Hildegard Görskog. Ja. Billy Gustafsson. Ja. Sylvia Nilsson. Ja. Anita Järnberger. Ja. Olle Wikmång. Ja. Monica Holstad Sandberg. Ja. Rolf Dahl. Ja. Kerstin Nordberg. Ja. Kerstin Sjöberg. Ja. Claes Corbelius. Ja. Eva Hermansson. Ja. Jessica Holmqvist. Nej. Jens Lindell. Ja. Birgitta Westman Tyrsson. Christer Danielsson är närvarande. Claes Hallert. Ja. David Ergyl. Ja. Alexander Höglund. Ja. Peder Drott. Ja. Ann-Charlotte Wiberg. Ja. Elisabeth Edlund. Ja. Lars-Erik Nilsson. Ja. Börje Lindholm. Ja. Bertil Jonsson. Ja. Britt Olausson. Ja. Carola Andersson. Ja. Eva Cox. Ja. Sonny Knutling. Ja. Lena Kecker Johansson. Ja. Jörgen Oskarsson. Ja. Monica Gideskog. Ja. Madeleine Wilgren. Ja. Rainer Fredriksson. Ja. Sonny Persson. Ja. Gary Sparborn. Ja. Mikael Cornell. Ja. Anna-Lena Svensson. Ja. Torgil Slatte. Ja. Yvonne Gustafsson. Ja. Svideta Stojnik Karlsson. Ja. Franco Sinsic. Nej. Torbjörn Holmqvist. Kristina ja. Hasseroth. Ja. Louise Holm. Ja. Jan-Erik Persson. Ja. Joakim Pripp. Lena Westerlund, John Wienerhall, Hans Elf, frånvarande, Tobias Holmberg, Rita Leiviske Vidlund, Britt-Marie Hamnevik Söderberg, Karina Engström, förlåt Katarina Engström, Birgitta Gunnarsson, Jan Gyllenhammar, Åke Svensson, Klara Aranda, Ann-Katrin Hjärt, Reza Sarnoe, Eva Andersson. Ja. Ja, då har 91 ledamöter röstat för regionstyrelsens förslag, alltså att avslå medborgarförslaget, och 6 ledamöter har röstat att regionstyrelsens förslag ska avslås, och 4 stycken har ej varit närvarande. Och jag finner att regionfullmäktige har beslutat att besluta i enlighet med regionstyrelsens förslag. Och en reservation från Vänsterpartiet.